Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Jag har precis stigit upp från sängen. Alltså vi hade så sjukt mycket flugor igår. När vi kom in i köket så var det typ så här 40 flugor på vårt fönster. Jag har aldrig sett så mycket flugor. Alltså ni vet såna här stora flugor liksom. Aldrig sett så mycket flugor på ett samma ställe. Nu är här tre. Det var här. Problemet var liksom. Men vi har stängt fönsterna i alla fall. Där sitter en på lampan också. Alltså så här, katterna tycker om flugor och läka med dem och döda dem. Men när det var så många igår så vågar de inte ens gå in i köket. Så jag öppnar diskmaskinen bara. En sak som jag saknar. Diskmaskinen som vi hade när vi bodde i Ljungby i trean där. Den diskmaskinen öppnar sig själv när den var färdig. Och det var så himla bra för liksom så här. Om man har startat diskmaskinen och man inte öppnar den. Alltså sakerna inuti blev ganska äckliga. Och allting är ju liksom jätteblött. All fukt stannar ju kvar där inne. Men eftersom den öppnar sig ju. Så torkade ju allting. Eftersom det var varm ånga och sånt här. Och så försvann det och alla grejerna torkade. Så allting var torrt när man tog det. Nu är det liksom så här. Det luktar lite äckligt. Och är inte så nice. Om jag någon gång köper en diskmaskin. Så kommer jag köpa en sån som öppnar sig själv. För det var så jävla praktiskt faktiskt. Russo, arriva. Ma avete parenti stranieri? Tuned into my app. Here it is. Sebbe har kommit hem. Han skulle jobba hemifrån resten av dagen. Så om ni hör någonting i bakgrunden så är det han. Men jag har lite små saker som jag behöver göra. Jag ska städa upp ute på balkongen. Ta bort lite vissna växter och sånt här. Bara röja upp där lite så att det är fint till lördag. Tilda och hennes kille ska komma på middag. Så tänk om vi kanske kan sitta där ute i de nya möblerna. Hej Samma. Alltså det är så här riktigt varmt idag. Alltså man känner redan nu att det bara det kommer emot en. Men jag tänkte dra upp lite grejer här. Där är allt bra. Man typ plockar undan lite. Dra upp lite saker här. Alltså kolla på mina palettblad. De är så fina. Men jag typ tänkte att jag ska flytta in dem. För jag klippte ner alla. Och sen så har de fått stå här ute och växa till sig. Och få fina färger liksom. Men jag tror att de kan flytta in nu. Och sen fixa här. Och sen så har jag tänkt att jag ska slänga den där soppåsen. Den ser lite ful ut. Jag satte faktiskt palettbladen i de här krukorna istället för att det ser så tungt ut. Så de får stå där så länge. Vi fick ett brev som inte var till oss, det stod ett annat namn på det. Men det var vårt lägenhetsnummer som stod på det tydligen. För jag trodde vårt lägenhetsnummer var det som stod på vår dörr, men tydligen inte. För att jag pratade med någon annan här. För jag frågade honom om han visste vem det var liksom. Men ja, det är ju inte till oss. Men ja, vi har en sån här liten grej där man kan hänga upp grejer. Nere i trappuppgången, så jag hängde brevet där. För jag kollade på alla dörrar i hela trappuppgången. Men det var ingen som hette det. Så jag vet inte om det är någon som har...
om det kanske är någon som har bott här innan vi flyttar in. I don't know. Men nu ska jag till Biltema i alla fall. Köpa ljusrör. Äntligen. Så vi kan få lite ljus i på toaletten. Jag tror jag har hittat rätt här. Men jag vet typ inte vad jag ska ha. Jag ska köpa en sån här glimtändare i alla fall. Är de här samma? Vad är skillnaden? 4-65 watt, 4-22. Alltså jag tror att det är ett sånt här ljusrör i badrummet, men alltså jag är inte säker för att det som stod på det ljusröret, alltså det stod inte massa sånt här typ G13, T8 på vårt ljusrör. Jag fick fråga om hjälp. Fick jag löste inte det. Men alltså det var som jag tänkte, det var bara det där med 18 watt, det andra spelar typ ingen roll. Men sen den här vi har i köket, den fanns inte för det var på 30 watt. Och det var tydligen en specialare och det hade de inte här. Sitter sätet fast. Så jag ska köra till Claes Olsson och kolla där. Alltså jag tycker de har gjort dem här varenda gång jag är på Claes Olsson. Här borde det vara 30 watt. Alltså borde det vara, fast jag vill inte ha warm white. Har de bara det? Varför finns det inte, alltså typ vitt ljus? För det blir sånt äckligt ljus med så här warm white. Shit. Nu är jag hemma med alla grejerna. Jag köpte såna här glimtändare också. För jag vet inte om det behövs. Men om det behövs så får jag byta dem. Och jag vet inte om det är rätt. För jag vet inte om det finns i olika sorter. Men ja, vi får testa. Så jag började bara till att sticka in den. Vad sa du? Är det bara till att sticka in den eller? Ja. Kanske fel håll. Jag vill liksom inte ta sönder någonting. Den. Så. Ha! Det blev väldigt bra. Och det blev mycket kallare ljus också, för jag köpte ju vitt ljus. Sätter vi på den också. Så, den så här flikar lite. Kan det vara att glimtändaren bara bytas? Jag vet inte. Då är vi smarta och googlar. När behövs glimtändaren bytas? När ljusrör börjar blinka eller verkar ha svårt att tända. Hur gör man det då? Så. Och så gör man den igen. Vi tända. Ja, nu är mycket bättre. Nu flimrar den inte heller. Jag tänker att jag ska försöka rengöra den här. Jag vet inte om det går bort, men den är helt så här gul här. Men det är säkert bara för att den är typ 200 år gammal. Men jag ska testa. Okej, det hjälpte inte ett skit. Det är liksom ingrott. Det kanske är typ här ljuset från lampan eller någonting som har med tiden färgat det. Den andra ska sitta här under, men grejen är ju det att den här lampan har aldrig funkat. Den funkar, när vi flyttade in här så bara den blinkar så här jättemycket och sen så dog den. Så vi har ju typ aldrig haft en lampa här. Men alltså där är ju ingen sån här glimtändare. Och det ska ju vara anledningen till att den inte funkar.
spelar någon roll vilket håll man sätter dem på. Alltså den funkar inte. Nu hittar vi där glimtänderna skulle sitta. Funkar ändå inte, så nu fällar man och gör skitet. Jag sa att man inte så här åtdraget på ett hål. Det var därför det inte funkar. För jag pillar på den lite till nu och nu funkar det. Men det flimrar så här jättemycket och det borde inte göra när vi har bytt både ljusröret och glimtänder. Men... Ja, har du verkligen satt dit den verkligen då? Ja. Du kan inte sådana lätt till det? Nej, då går man sönder. Testa bara. Nej, jag tänker att dra det med. Men jag tycker att det är så störigt för så här, man vet ju inte hur man ska göra. Och eftersom det inte var rätt från början så är det jättesvårt att se hur det ska se ut. Så hur fan ska man då veta hur den ska bli monterad? Men det var ju dumt att jag hann fälla med det. Men man kunde lämna en kommentar så jag skrev sorry, sorry. Nu funkar det. Alltså det är så varmt! Ja. Jag svettas i här. Här svettas jag. I armhålan. Där in och svett. Armhålan i armvecket. Armvecket heter armvecket. Det faktiskt. Vad fan är det i rummet eller vadå? Armhålan. Där svettas jag jättemycket. En sån dag som är idag när det är så här sjukt varmt och typ helt vindstilla. Det är hemskt, alltså det är så varmt. Vi ska ju sätta upp gardiner hela vägen nästa år. Det kommer ju hjälpa mycket för att då lyser ju liksom inte solen på samma sätt. Men alltså nu är det så varmt. Jag har öppnat här också. Så det kommer in lite luft i alla fall, men när det liksom inte blåser så blir det inte... någon direkt rotation på det hela. Alltså kolla så stora mina tomater har blivit. Alltså de är jättestora. Jag trodde bara att det skulle bli typ alltså såna här små. Men de är jättestora. Men de blir fan aldrig röda. Det tar jättelång tid. Jag har jättedåligt tålamod. Jag tänkte faktiskt att jag skulle städa här på mitt sminkbord för att här ligger massa skit. Jag behöver torka av och sånt också. Någon dag ska jag också städa i sminkbordet. Och organisera här lite, men inte idag. Idag så tar jag ovansidan. Om ni undrar varför jag har den spegeln där så är det för när jag spelar in TikToks här så spelar jag in med bakkameran på eller på mobilen. Så jag ser ju inte, så jag behöver ha en spegel där bak så att jag kan se om jag filmar mig själv eller inte. Men tanken i framtiden är att jag ska köpa en sån här bordsspegel. Jag tittar på något på Ikea som liksom är lite större som kan stå där istället. Men det är till framtiden. Så jag har den där så länge. Det är liksom inte så optimalt att ha den där, men det är det jag har nu. Alltså man får typ hålla sig här inne i kontoret, för här är inte lika varmt. För här är ju, alltså solen står inte på här. Och sen så har vi liksom persienner vi kan ta ner och sånt. Så här blir det inte lika varmt. Alltså det är... så varmt i vardagsrummet. Så man får så här krypa in här och aldrig gå ut. Det är ganska svårt i sovrummet också, för där har vi ju för gardinerna. Det blir ju mest varmt i vardagsrummet och balkongen eftersom där är så himla öppet. Jag tittar på symaskins tillbehör bara. För att jag hade behövt flera såna här spolar. För att jag har bara 3 stycken och alla har liksom jättemycket tråd på sig. Jag har ju en alltså jättegammal symaskin. Hebba har ju haft den innan och jag tror nog hon har fått den från min gammelmormor. Jag är inte säker. Men den är alltså jättegammal. Så jag var lite så här orolig med att det kanske inte finns saker som passar. Men det verkar vara samma. För jag ska ju sy upp mina byxor. De som ligger där. Men jag tror inte jag har svart tråd. Ingen spole heller. Så
Så jag hade behövt skaffa det. Jag har ju så här fått för mig att jag skulle börja sy. Och sy typ egna kläder, men alltså jag har inte ens... Jag sydde så här påsar till, alltså kaffefilterpåsar. Det är fan det enda jag har gjort. Så jag har inte gjort någonting. Men det är så, alltså det är så jobbigt för jag liksom ingenstans har symaskinen. Jag hade, alltså jag har ju tänkt sen när jag har ett större skrivbord att jag ska ha den ståendes. För det är, alltså, jag kommer inte göra det om jag behöver så här plocka fram det hela tiden. Men jag tänker att se upp byxorna ska jag göra i alla fall innan jag börjar plugga, för att jag kommer ju behöva använda dem. Det är därför jag köpt dem, för att jag vill ha dem på mig. Men de är lite långa ju, så jag behöver se upp dem. Så det behöver jag få gjort innan det. Kommer sitta kvällen innan. Bara för att. Men jag hittade en tråd som var så mörkgrå. Precis som byxorna. Jag tänker att jag ska försöka spinna över den på den ena spolen. Jag hade jävla problem det förra gången. För alltså, så som jag har lärt mig sy, det är ju på syslöjden. Och de maskinerna var väldigt mycket modernare än den här. Och den ser inte alls likadan ut. Så jag får liksom så här verkligen testa mig fram. Jag kommer inte ihåg hur jag gjorde förra gången. Så det är inte tillräckligt mycket tråd. Det gick inte så bra. Sätter vi den där och så ska jag spinna fast. Fast den där igen. Oj. Oh shit. Okej. Okay. Hela den är Alexander, alltså. Ja. Kolla, det var den tråden satt på. Den här plastbiten, den bara... gick sönder. Ja. Sen var det alldeles för lite tråd på den lilla. Jag behöver köpa en sån här stor. Så tråd och spolar behöver jag ju för att skaffa mig. Så kanske lite fler nålar. Jag har inte så många. Jag har varmt mat nu. Ska äta här inne i kontoret. Alltså det är så varmt. Jag är typ inte ens hungrig. Alltså jag känner att jag är hungrig, men jag vill liksom inte äta för att det är så varmt. Men här är i alla fall min chili con carne. Eller chili sin carne. Jag ska bara kolla runt lite på lite recept och sånt här. Jag behöver lite inspiration på vad jag ska bjuda på lördag. Jag tänker toast skagen till förrätt. Mm. Det var ju så jag. Så gör jag egen skagenröra. Jaha. För det är godare. Vi har faktiskt förberett lite till ikväll när vi ska gå och lägga oss, eftersom det är så varmt så kommer det ju vara skitvarmt ikväll också. Så inne i sovrummet. Jag har redan startat fläkten här som ni kan se. 29 grader, det var 28 grader innan det bara stiger. Jag har stängt balkongdörren. Alltså jag måste hänga in tvätten. Det är rent tvätt som ska in i garderoben. Sen så har jag även tagit ut de här kylklamparna som låg i vår andra... fläkt, den är en sån som man har vatten i och så kan man lägga i isbitar så blir det kallare. Så jag har tagit ut dem, lagt massa här. Sen här har jag tagit vattenflaskor med vatten i som ska få frysa. Tänker att det ska stå med fläktarna sen. Sen Sebbe kom med den här idén att vi lägger handdukar i frysen. Så kan vi liksom lägga dem i pannan eller, ja det var i pannan han tänkte, men man kan säkert lägga det på annat ställe. På oss när vi ska sova.
ska gå till ICA och köpa glass. Den här köpte vi. Den är skitgod. Så, varsågod. Alltså, hur skönt med ett ljus. Och den jag köpte var ju mycket kallare. Så det här är typ så här perfekt ljus att sminka sig i också. För innan har det varit alldeles för varmt. Så man så här, ni vet, man ser inte. Man går ut ur badrummet och så är man typ helt orange i ansiktet. Alltså det var så gott med glass. Det behövdes faktiskt idag. Då har det faktiskt bara varit 26 grader enligt min telefon. Men imorgon ska det bli 29. Så blir det ännu varmare. Och imorgon så ska jag bara sitta och redigera en massa. Och städa lite sånt. Så då får jag sitta inne i kontoret. Bredvid en fläkt. Som får blåsa på mig. Oh, men imorgon så har vi bestämt att Sebbe ska stänga ut till balkongen. Direkt när han vaknar. Så att vi inte släpper in den varma luften därifrån. Alltså det kommer inte göra så stor skillnad. För alltså när vi har det öppet så blir det ändå lite drag genom lägenheten. Så att du svalkar ner på det sättet. Nu är denna flytande. Men ja, vi ska göra det imorgon i alla fall. Bara för att försöka hålla ut den varma luften i alla fall. Jag får använda kokosolja nu för min oljerengöring är helt slut. Och den jag skulle köpa finns inte i lager. Så jag väntar på att den ska komma tillbaka. Det jag inte tycker om när man använder kokosolja. Det är ju liksom så här, om man tar vatten på den. Den så här emulgerar inte. Emulerar. Vad heter det? Svårt med svenska språket. Det går inte så att tvätta bort den. Nu ska jag fixa med fläktarna och is och allt det här. Jag har byggt en liten rolig konstruktion här. Det är en sån här jättestor isblock som jag satt där framför. Men det blev faktiskt rätt kallt när man stod där framför så det funkar ändå ganska bra. Det börjar faktiskt svalkas ner här lite också. Jag känner det nu och det börjar bli kallare i rummet. Så ska vi bara ha de där handdukarna sen och lägga typ på ansiktet. Sen behöver vi liksom ta bort allt det här. Innan vi somnar och sånt, för annars kommer Selma välta hela rummet. Men det får faktiskt vara allt för den här vloggen. Men ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hejdå.